Sen har vi då Colabit Oil. Här sa jag förra gången att jag inte har jättemycket data att gå på. Så vi ska vara lite försiktiga med det vi ser. Men jag sa också att det var helt platt och trendlöst, sa jag då. Kan vara en uppladdningsfas inför en upp- eller nedgång. Det var vad jag sa den 5/4. Och det har inte hänt jättemycket sedan den 5/4. Vi ser att den överbegränsningen som vi hade då, den överbegränsningen som vi hade där, den är fortfarande intakt. Vi ser också att det eventuella stödområdet, det första som vi ser här, det är fortfarande intakt. Och dagsmomentum ligger här och skvalpar omkring i lite grann i ingenmansland kan vi säga. Så för tillfället så är jag även här neutral, precis som jag var förra gången, och ser inte några direkta tecken på att det håller på att bryta upp eller ner än så länge.